Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet där jag pratar om undervisningsstrategier utifrån pedagogisk forskning. Mitt namn är Feke och den här filmen kommer att fördjupa oss om forskning rörande att ställa frågor till eleverna, no hands up som strategi för att öka inlärning samt att främja jämlikhet och mina erfarenheter av detta. Välkomna! Har du någonsin haft en situation där det är en och samma elev som besvarar dina frågor? Till exempel man ställer en fråga ute i klassrummet och så är det just den där eleven som alltid svarar och kanske alltid har rätt svar dessutom. Eller har du kanske varit med om en situation där du ställer frågor men det är tyst i klassrummet? För det har jag definitivt haft och när jag läst om ämnet så kom jag i kontakt med Dylan William, forskare från England som pratar just om det här med hur man kan skapa goda miljöer där elever lär sig extra väl men även också uppmuntra till ökad delaktighet i klassrummet. För William han pekar på att inlärning ökar när läraren ger återkoppling under själva lärandet, även känt som bedömning för lärande eller formativt lärande. Att lärare som förlänger sin svarstid när de ställer frågor har också ökad effekt på inlärning. Ofta är det så, har i alla fall Dylan William pekat på, så får eleverna för kort tid för att besvara sina frågor och istället så slutar det med att läraren svarar åt dem. Och William pekar även på också ökad inlärning när läraren ställer utmanande, öppna frågor. Men även också att elever som har dialog med sina klasskamrater eller att de har en situation där de lyssnar på sina klasskamraters svar har ökad inlärning. Och ett sätt då som William lyfter fram för att uppnå det här då är den strategin som kallas för no hands up. Och no hands up, det innebär att en lärare slumpmässigt väljer eleverna som får besvara de frågeställningar som vi har i klassrumsmiljön. Det här kan ta många olika former, man kan göra det digitalt, man kan göra det fysiskt eller så kan man göra det som till exempel jag har här. Det vill säga att jag har en kopp med pinnar, glasspinnar, med elevernas namn på där jag då drar ett namn när jag frågar eleverna någonting under lektionstid. Och det som jag gör då med den här koppen det är att jag har skrivit elevernas namn på den. Jag tar med mig den till varje lektion och i början av lektionen så tittar jag igenom om det finns några elever som är frånvarande. Exempelvis, jag lägger ut dem ifrån koppen och på så sätt när jag ställer mina frågeställningar så är det bara närvarande elever som kan dras. Det som händer sen är att när en elev har besvarat den här frågan så tar jag deras namn och så lägger jag dem åt sidan så här för att helt enkelt försäkra att det är någon annan som eventuellt då slumpas. Och när jag sedan har gått igenom alla namn ur den här koppen så lägger jag tillbaka dem samtliga och så börjar vi på nytt igen. Och syftet då med no hands up det är att undvika att det är en och samma elev som svarar när läraren ställer frågor. Det uppmuntrar även att alla elever ska vara förberedda på att kunna svara. Så istället för då det tidigare scenariot som jag berättade om där en och samma elev som om och om igen svarar så är det tänkt här att hela klassen ska vara förberedd på att kunna dela med sig av vad de har diskuterat eller till exempel ett svar på en fråga som jag då vill kontrollera att eleverna kan. Och det är viktigt här också, en hel rad saker i det här syftet. Det är bland annat att eleverna ska även uppmuntras att ta hjälp av sina vänner. Både innan man drar namnet för att då jag till exempel säger okej, jag vill att ni diskuterar den här frågan tillsammans med era klasskamrater. För det ökar nämligen chansen att eleverna känner sig trygga och säkra att de faktiskt vågar svara. Och är det så att de inte kan svaret
så kan de också ta hjälp av varandra. Lite grann som att man har några livlinor, till exempel ring en vän åt det hållet. Och att då på så sätt då har gruppen som trygghet. Men såklart också, är det så att eleverna verkligen inte vill svara, så kan de självklart passa. Och här finns det flera stycken fördelar då som händer när elevernas namn dras på det här sättet. Det är att de får höra hur andra har resonerat kring en frågeställning som de har själv fått. Både i gruppen som de själv diskuterade aktivt med, men även också från andra grupper i klassrummet. Och en ytterligare fördel då, utöver då själva inlärningsaspekten, så ökar det också jämlikheten. För tanken är ju att alla elever ska ha samma möjligheter i vår skola, oavsett deras kön, funktionsnedsättning, vart de är född, sexualitet, religion och så vidare. Så tanken här är att då, oavsett vem som de har som lärare, eller att jag till exempel, istället för att jag riktar mig mot några vissa elever, så är det helt enkelt slumpen som avgör. Och när jag då förbereder mina lektioner så tänker jag på en rad saker för att vara säker på att kunna liksom signalera det här arbetssättet för eleverna. Jag ser till så att alla mina lektioner innehåller frågeställningar som är av en mer öppen karaktär. Så man tänker vad, hur, varför, när eller liknande. Och just att de frågorna då härleder till själva målet med lektionen. Så jag ställer frågor som ser till så att eleverna då knyter an till det som vi kommer ha lärt oss. Eller till exempel, det kan även vara tidigare lektioner. Så jag på så sätt ser till så att jag, om jag har en föreläsning, då har jag en liten symbol av en glasspinne också nere i ena hörnet på mina föreläsningar då. För att visa eleverna att okej, nu kommer ert namn dras här. Och jag har då en rad erfarenheter också av det här arbetssättet. Och min upplevelse, det är att eleverna, de svarar i mycket högre grad när jag använder det här jämfört med om jag ställer frågan rakt ut i klassrummet. Och en av de anledningarna är att eleverna har fått diskutera det här tillsammans. Så de får en frågeställning, de får diskutera det tillsammans och sen blir de tillfrågade. Och att det här behöver egentligen inte handla om en jättelång tid som de pratar med varandra. Men det gör att de känner en ökad trygghet, det är min upplevelse. Och jag brukar också fråga eleverna det här som en del av mina utvärderingar som är anonyma. Då, att men vad tycker ni om det arbetssättet? Och det brukar kunna få bra respons. Och ett annat sätt också som jag upplever att det här kan bli bättre, det är att jag ber eleverna skriva ner sina svar på till exempel en mini whiteboard för att de ska komma ihåg vad de har resonerat kring, men även också för att de ska även öva på andra förmågor, i det fallet då till exempel skrivförmågan, så att vi liksom får flera effekter samtidigt. Och när det då kommer till elever som har tyckt till om det här upplägget, de som tycker om det, de som gillar det här arbetet med no hands up och glasspinnarna, de tycker att det är väldigt bra för att det motarbetar till exempel eventuell pinsam tystnad, så att det inte blir tyst bara, att jag som lärare står där och förväntar mig att någon ska svara, utan de tycker att det gör så att det blir ett bättre klimat helt enkelt. Alla får möjligheten att svara, alla får tycka till, och dessutom så är det så att jag drar några namn och så märker jag att eleverna haft en diskussion som var väldigt engagerande. Då vill jag ju såklart ställa frågan sen, är det någon som vill lägga till något ytterligare? För säg att det är någon elev vars namn som inte drogs, då ska de ju såklart få möjligheten att säga någonting. Och de elever då som inte tycker om det här, ja, vad har de sagt för någonting? Jo, då är det så att de har generellt känt sig obekväma att svara in för sina klasskamrater. Så till exempel så hade jag en klass förra året som avskydde mina glasspinnar. Och de sa så här, nej men vi tycker att det är jätteobehagligt att svara frågor eller besvara frågor inför varandra, för att vi är oroliga om vi säger fel så kommer våra klasskompisar tycka någonting om oss. Och då fick jag helt enkelt arbeta mycket med att skapa en trygg miljö där de kände att de kunde göra det här. Och sen ytterligare erfarenheter av det här då, så kommer det till att jag upplever att det hjälper mig att minnas elevernas namn. Genom att jag
inte behöver liksom minnas vem var det som svarar nu, vad hette den personen, utan det hela tiden hjälper mig att dra ett namn. Jag läser namnet och den eleven tittar på mig, så hjälper det mig som lärare också hålla koll på klassen på det sättet. Så sammanfattningsvis, så genom att jag slumpar vem som besvarar frågorna så ökar elevernas inlärning och jämlikhet. Jag ber eleverna att diskutera en fråga tillsammans i grupp då, innan jag drar deras namn ur koppen. Och att alla elever blir därmed förberedda att svara och alla elever får en chans att göra sin röst hörd. Och det är så att eleverna, de lär sig inte enbart genom att själv få reflektera över sitt eget lärande, utan de lär sig också av varandra. Om du gillar innehållet i den här filmen och det jag har gjort på min kanal och den typen av material som jag delar med mig av, så får du gärna meddela mig genom att ge filmen en tummen upp eller att lämna en vänlig kommentar i fältet nedanför. Tack så mycket och på återseende!